Välkomna då till en introduktion till de globala målen som affärsmöjligheter. Och syftet och mål med det här webbinariet är att vi vänder oss till små och medelstora företag inom digitalisering, stadsutveckling och tillverkning framför allt. Men vi vänder oss såklart till alla små och medelstora företag. Och vi vet att det är många här också som kanske inte jobbar i små och medelstora företag men som sitter på andra organisationer. Ni är hemskt välkomna också. Och syftet och målet är att ni då som våra deltagare, vi vill inspirera er till att upptäcka affärsmöjligheterna i de globala målen. Att använda det i er affärsutveckling. Och vi vill också inspirera er till samarbete med studenter och lärare på KTH Global Development Hub. Det är förkortningen här, GDH, Global Development Hub. Och den ska ni få höra lite mer om senare idag. Och så vill vi informera om programmet Call to Action som är ett helt nytt innovations- och utvecklingsprogram för små och medelstora företag som vi som står bakom det här webbinariet startar upp tillsammans. Och vi vill berätta för er om det och hur ni kommer att kunna ansöka till det för att få en plats. Så vi som står bakom det här, det är UNDP, United Nations Development Program, Open Lab, där jag själv jobbar, KTH, Kista Science City, Södertälje Science Park. Och vi jobbar framförallt i ett projekt som heter Frontrunners for Sustainable Innovation med stöd från Europeiska regionala utvecklingsfonden. Och vi vänder oss framförallt till små och medelstora företag i Stockholmsregionen. Så det här är till för er och för alla små och medelstora företag. Och vi hoppas att ni ska få ut mycket av det och bli inspirerade, få information som ni önskar er. Och kunna ta nästa steg. Det här är ett call to action. Så med det sagt så ska jag berätta lite mer om agendan då, vad ni ska få ta del av idag. Vi börjar med Albert Askejung från UNDP i Stockholm som kommer berätta lite kort en introduktion om globala målen som affärsmöjligheter. Det är deras expertområde. Och vi ska ge er en allmän introduktion till det ämnet. Sen kommer vi få höra från en kollega till Albert som sitter i Danmark, Valdemar. Som kommer ge exempel på SDGs as a starting point for business innovation. Det kommer ske på engelska då. Och det kommer bland annat innehålla exempel från ett program som UNDP har kört i Danmark. Som vi har hämtat mycket inspiration från. Efter deras två presentationer så kommer vi lyfta en kort fråga från chatten. Anders kommer hjälpa oss med det. Och sen går vi vidare. Och då kommer vi få lyssna på Jesper Wassell från KTH Global Development Hub som är föreståndare där. Och han kommer berätta om KTHs arbete med utmaningsdriven innovation och utbildning. Och hur företag kan delta i det. Vilket också är en del av vårt program så småningom. Och den sista punkten kommer handla om det här programmet Call to Action. Jag kommer berätta lite grann om det, vad ni kan förvänta er, vad det innehåller och vad målen är och hur ni kommer att kunna söka till det programmet. Och till sist så kommer vi lyfta ytterligare ett par frågor från chatten via Anders innan vi kommer att då avsluta för idag. Så det är en timme fullmatat med spännande information för er och vi hoppas att ni kommer få ut mycket av det. Och såklart då, hör av er till oss om det är så att ni har frågor fortfarande efteråt. Och med de orden då så lämnar jag över till vår första talare Albert Askejung från UNDP i Stockholm som ska berätta lite grann om globala målen som affärsmöjligheter. Varsågod Albert. Så där. Jag hoppas alla ser min skärm med min korta presentation som handlar om globala målen som affärsmöjligheter. Jag heter Albert Askejung. Jag jobbar som projektledare på FNs utvecklingsprogram, UNDP. Jag är baserad i Stockholm, men UNDP är en stor FN-organisation som jag dock tror inte alla riktigt känner till. Då ska vi se. Ja, UNDP står för United Nations Development Program. Vi har mer än 50 års erfarenhet av långsiktig hållbar utveckling på plats i ungefär 170 länder runt om i världen. Framförallt
låginkomstländer, men till viss del även medelinkomstländer. Och vårt mandat, det handlar om att avskaffa fattigdom, minska ojämlikheter och främja fredliga samhällen. Och det, många känner kanske inte till UNDP, som man känner till VFP eller UNHCR som är FNs flyktingorgan, eller andra kanske ännu mer publika och profilerade FN-organ. Men vi är största FN-organet, och den korta pitchen brukar säga det är att vi hjälper länder att nå de globala målen för hållbar utveckling. Och det är också de vi ska tala om lite här idag också. Och vi arbetar väldigt praktiskt med utvecklingsfrågor i de länder vi verkar i. Men här i Sverige så, och i resten av Norden, så fungerar vår verksamhet lite som en ambassad till UNDP, till de nordiska länderna. Men idag ska vi tala om de globala målen för hållbar utveckling. Jag tror att många av er känner till de här målen. De antogs i september 2015 av en enad generalförsamling i FN som är 193 medlemsländer. Och det här är en unik agenda på global nivå. Det är en unik agenda i FNs historia. Det antogs också samma år som Parisavtalet för klimatet, som antogs ett par månader senare samma år. Och de här målen, de togs fram på ett väldigt öppet sätt i form av öppna konsultationer med allmänheten. Det fanns en stor, bland annat en stor global online-enkät som man kunde fylla i med vilka områden som var viktigast för en själv och ens familj. Men givetvis också stora mellanstatliga förhandlingar i FN-systemet. Och efter många år så kom man fram till den här agendan som är väldigt ambitiös. Den är väldigt visionär. Och den sätter tydliga mål för vad vi vill att världen ska vara år 2030 och framåt. Och givetvis så är det mycket att ta tag i. Det är stora frågor som att utrota fattigdom och hunger, förbättra hälsan i världen. Men även att öka tillgången till hållbar energi, minska ojämlikheter och skydda våra ekosystem på land och på hav. Och det här är såklart inte enkla frågor, och för att lyckas med det här så krävs ju samarbete. Det här är inte bara en agenda för FN-systemet. Det är inte bara en agenda för stater. Det är inte bara en agenda för företag eller för civilsamhälle. Utan alla de här aktörerna måste arbeta tillsammans för att uppnå de här målen. Och den här agendan består 17 övergripande målområden som ni ser här på min skärm. Men sedan är det 169 delmål. Och det är kanske de vi pratar absolut mest om när vi pratar med företag om den här agendan. För det är de här 169 delmålen som konkretiserar den här visionen för vad vi vill att världen ska vara. Nu är det 10 år kvar. Vi brukar prata om att vi har gått in i ett decade of action, 10 år kvar till 2030. Och man kan ju minst sagt säga att det har blivit en speciell start på det här årtiondet med en stor global pandemi som drabbar alla länder. Och inte minst de absolut fattigaste och mest sårbara länderna drabbas mycket hårt. Men just därför måste vi också se mer investeringar i arbetet att nå globala målen. Investeringar i form av ambitiösa målsättningar, ett ambitiöst genomförandearbete och givetvis också finansiella medel. Varje år så släpper FN en rapport för hur det faktiskt går med arbetet med globala målen. Senaste datan och rapporten som vi har kom från 2019, alltså förra året. Det är en ny rapport som har kommit ut faktiskt. Den är inte officiellt lanserad, men det går att hitta om ni söker på SDG Progress Reports 2020, så kan ni hitta den. Men utifrån förra årets rapport så var budskapet tydligt att det går alldeles för långsamt i det arbetet. 5 år har gått och vi ser att på de flesta målområden så går det sakta men säkert framåt, men är alldeles för långsam takt. Samtidigt ser vi också på vissa målområden, och framförallt de områdena som handlar om miljö och klimat, men även om att utrota hungern, så går det åt fel håll istället. Och det här är såklart en väldigt oroande utveckling. Nu med den pågående coronapandemin så kommer vi också se stora bakslag på många områden. Men just därför så måste vi se det här som ett tillfälle att accelerera arbetet för de här målen. För att nå dem i tid till 2030.
Näringslivets roll. Vi brukar tala om globala målen som en uppsättning affärsmöjligheter. Och det betyder ju helt enkelt att världen har enats om en plan för vad vi ska vara år 2030. Vissa brukar tala om det här som världens beställning till alla företag bland annat. Och det stämmer ganska väl. Genom att arbeta väldigt målinriktat och konkret med de här målen på olika sätt inom ramen för sin affärsverksamhet så kan man låsa upp enorma affärsmöjligheter. Också så givetvis också bidra till att de här målen uppnås, vilket alla samhällsaktörer måste göra. I en rapport från 2016, den har några år på nacken men den är fortsatt väldigt aktuell, från Better Business, Better World heter den här rapporten. Då har man inom 4 olika affärsområden, bland annat hållbara städer och energilösningar till exempel, men även i matproduktion, räknar man ut att ungefär 12 biljoner dollar per år i nya affärsmöjligheter genom att arbeta med att implementera de här globala målen inom just de här 4 områdena som de undersökte i den här rapporten. Men vi brukar säga att målen kan ses som en verktygslåda för nya affärsmodeller. Det kan vara nya produkter, nya tjänster. Och vi vill helt enkelt att man ska använda de här globala målen. Och framförallt så tänker vi som sagt de här delmålen, de här mer konkreta delmålen, 169 stycken, för att skapa just hållbara och motståndskraftiga bolag. Och det är någonting vi kanske mer än någonsin behöver nu också i och med corona. Och vi har också tillfälle att ställa om. Min kollega Valdemar kommer alldeles strax ge några tydliga exempel på hur vi har arbetat inom ramen för program vi har genomfört i Danmark. Hur man kan arbeta med globala målen just på det här konkreta sättet. Jag vill bara avsluta med att säga att vi har en hemsida som vi på UNDP i Sverige driver som heter globalamålen.se. Där kan ni bland annat hitta mer information generellt om målen men också mer konkret just för företag. Vi har också en hemsida för vårt arbete på UNDP generellt också. Och ni får väldigt gärna också kontakta mig. Min e-postadress är här. Vi kan också dela den i efterhand tror jag. Om ni har frågor om UNDPs arbete eller något annat relaterat till det här som gör idag. Men med det så vill jag tacka så mycket för mig och så lämnar jag över ordet. Tack så mycket Albert. Jättespännande att höra. Och vi vill såklart uppmuntra er alla som lyssnar att ställa frågor om det är någonting ni undrar över. Så skriv era frågor i chatten. Så kommer Anders att plocka upp dem till senare. Så tveka inte att skriva dem där. Och får ni inget svar i chatten så beror det på att vi läser frågorna och svarar vid ett senare tillfälle. Och då kommer Anders kunna rikta frågorna till den som bäst är lämpad att svara. Ja, men nu ska vi då gå vidare i programmet. Så, Valdemar, we are very much looking forward to hearing from you. And from your experience with working with companies in Denmark through UNDP programs for SMEs in Denmark. So please go ahead. Thank you very much. Hello, everyone. Sorry for doing this in English. I hope it is okay. I would do that this instead of doing it in Danish. I think that's best for both parts. So it's a great pleasure for me to be here with you, and I've been looking very much forward to giving you a short appetizer to the SDG Accelerator program and some of the concrete examples of the companies from the program. So first off, my name is Valdemar Sartus Royle Christensen, and I'm working out of UNDP's office in Copenhagen and have been part of the SDG Accelerator process from early implementation stage. So, the SDG Accelerator for small and medium-sized companies. In a nutshell, it is a program aiming to accelerate new innovative business products, business services, and business models that address some of the roadblocks that we are facing in achieving the ambitious targets of the SDGs. So the program is funded by the Danish Industry Foundation, and in Denmark, we tested the model with 32 small and medium-sized industrial Danish companies with the aim to replicate the model. So we're testing the model with the aim to replicate it to the Nordics and globally afterwards.
And as mentioned by Albert earlier, the private sector is an essential partner in achieving the SDGs. And I could go on and on about the benefits of working with the SDGs as a private sector company. But what many SMEs, small and medium-sized companies in particularly, are also in need of is not just the value proposition, but it is also the concrete cases of other SMEs showing that it is possible to use the SDGs as a starting point for business innovation, and showing that it is possible to set in a cliche way it is possible to have business goals that go hand in hand with sustainable development goals. In other words, they need inspiration, and that is what we want to give them with the SDG Accelerator. So as you can see on the slide deck here, the SDG Accelerator consists of a 10 to 12 months innovation journey, starting with looking at the SDGs as a catalog of the world's greatest opportunities, and thereby also the world's greatest needs. The innovation journey, as you can see here, ranges from fast-tracking ideas with strong SDG and business potential to identifying new concrete products, new services, and new business models. And then at the end of the process, having developing prototypes and concrete, solid business cases that can be shown to potential investors, to potential partners, and then to get out in the market. So that's essentially what happens in these 10 to 12 months. Now, it comprises these five phases, including 3 one-on-one meetings, as you can see here, and 2 joint sessions where we're inviting all the companies into to the UN city and connecting them with experts and relevant business partners and investors. Now, what is unique about the program is that it combines UNDP's global network, as Albert also talked about before, system of expertise and insights into the challenges embedded in the SDGs with intelligence from subject experts and also facilitation knowledge, business knowledge, and innovation competence from implementing partners. In the Danish case, we implemented it together with Monitor Deloitte. So what's really important about the and interesting about the SDG Accelerator are, of course, the cases, the 32 Danish small and medium-sized company cases. Now, I'm not going to go through all of them, but I'll give you 3 examples. The first one is Desmi, an old Danish company from 1834, actually, a very old company, who used to work with oil spill response by having these large containment booms that collected oil from the ocean surfaces. Desmi looked at the SDGs, and specifically SDG 14.1, and saw that there is simply too much plastic in the oceans. I think we can all relate to that. More than 8 million tons of plastic end up in our oceans every year, actually, and up to 90% of all that plastic comes from only 10 of the most polluting rivers in the world, and these rivers are mostly located in Asia. Now, Desmi then consequently saw the rivers as the problem and wanted to do something about this. So they took their equipment, this containment boom that collected oil from the ocean surfaces, and converted it into a containment boom that can be used in rivers to collect plastic and other debris. And then via a pyrolysis process, they convert this plastic into biodiesel. Desmi managed in the program to establish a partnership with Indian municipalities with the help from UNDP and our people in India to test their model in the tributaries of the river Ganges. So they have actually now signed an MOU with the Indian government to further expand their model to other rivers. So a very good example there from Desmi. Another example is Bluetown. And unlike Desmi, Bluetown is a very new company. Born sustainable, born SDG company. Bluetown looked at the SDGs in our program also, and particularly SDG 9.C, as you can see up on the screen, focused on internet connection and saw that more than half of the world's population is lacking access to the internet. 80% in Africa, and in particularly the most secluded and remote villages where internet providers are not present, and saw that that's, of course, a roadblock for sustainable development. And this is also highly relevant now in these COVID-19 times, as because poor connectivity also challenges problems with disinformation and health systems and so on and so forth. So in order to address this, Bluetown, they developed this Wi-Fi hotspot that runs entirely on solar energy, that is cheap and that is managed by local staff.
But Bluetown then quickly saw that although this Wi-Fi hotspot provided access to the internet, the connection was not fast enough to download larger files for educational purposes in schools and hospitals and so on. So what Bluetown did was they developed in the program a local cloud solution. It's kind of like an external hard disk that the hotspot allows access to. And the business model is that authorities, private companies, UN organizations, NGOs, and so on and so forth are sponsoring materials. They can upload free learning material to the communities to get access to the most secluded people, and thereby is the business model for Bluetown. And Bluetown has actually used this also in the COVID-19 times by providing free access to verified WHO informational videos to the most secluded and remote villages in Ghana to combat disinformation in particularly. And Bluetown is testing this model right now in Ghana in partnership with UNDP and with UNICEF. Now, the last case that I will present to you, then we are going back here to Denmark, a very locally anchored solution, Angulus. Angulus is a shoe brand and a producer of manufacturer of children's shoes. Now, I'm not a parent myself, but I guess that most parents have tried having children's shoes that are still in good shape and that could easily last another season, but the child's feet have outgrown them, and the shoes then end up at the bottom of the closet, in storage boxes, or in the bin. And according to Sebastian Dave, who is the new CEO, new CEO of Angulus, who has taken over the keys from his father, this is a waste of good shoes. And looking at SDG 12.5 in our program and the overconsumption in the world, which I think is clear to all of us, Sebastian knew that this could not go on. It is not sustainable for the world, and the consumers are demanding more and more sustainability. And sooner rather than later, the consumer behavior will change, and you will have to be on the forefront when that happens and when the consumers are requesting more sustainable products. So in our program, Angulus worked on developing a children's shoe that can be reused up to six times, or by up to six child feet, and applying these shoes to a circular business model with a shoe subscription plan. So kind of like a leasing model for children's shoes, so that the pre-loved children's shoes go from child to child up to six times. Now there are a bunch of barriers here, of course. One thing is the health, that is not healthy for children to wear worn down soles. Another thing is, of course, convincing the parents that it is okay for their children to wear these pre-loved shoes. So we had to, change the soles every time the shoes went from child to child. And we also had to work hard on the marketing of the product. And I will finish my presentation here with a short anecdote from one of the workshop sessions with Angulus, where we worked with the marketing and the branding of the subscription-based model, this leasing model for children's shoes, having in mind that they had to change the soles every time. I remember coming up with a tagline for their solution called Angulus Circle, new sole, same shoe. I liked it very much and thought it was quite funny. They didn't, clearly. They haven't used it. So I will finish up with that, and hope that you are laughing home in your own rooms. Thank you very much for the time. This is just a quick appetizer to the SDG Accelerator. You can ask some questions, and please reach out if you have any questions to me on the program. Thank you. Thank you very much, Valdemar. Jätteintressant, och jag hoppas att dessa exempel får er andra att fundera över vad just ert företag skulle kunna göra. Kanske någonting inom er befintliga verksamhet att förändra, eller någonting helt nytt. Det är ju utmaningen just nu. Och jag tänkte vända mig till Anders och fråga, har vi fått några frågor i chatten? Än så länge? Nej, än så länge inga frågor i chatten. Det är mycket information, antar jag, men det kanske dyker upp lite frågor längre fram. Ja, ni är hemskt välkomna att ställa frågor eller såklart kommentera om ni känner att ni har något ni vill säga. Men kan jag ställa en fråga i brist på frågor i chatten? I heard from Valdemar that
This SDG Accelerator program was funded by the Danish Industry Foundation. Can you tell a little bit how did that occur, and could there be similar opportunities? Maybe a question to Albert for similar funding in Sweden. Yes, of course. Thank you for the question. It's a very important point that it is funded by the Danish Industry Foundation and not from funding from the government. This is a philanthropic money, if you will, from the foundations in Denmark, which clearly shows also the appetite towards sustainability in the private sector in Denmark and in the Nordics in general, that they see a demand from in particular the SME segment, that they need tools, they need inspiration, they need guidance, they need support in incorporating this vast, big, complex agenda of the SDGs. And that is why we've had a conversation with them, an ongoing conversation with them, and decided that the time was very, very mature to join forces to provide these pioneering cases, these ambassadors, these examples of SDG solutions in the SME segment that can sort of start a movement, inspire other companies. That is a big, important part of our theory of change in the program, to get an SDG movement started and inspire other SMEs. And that is also the main point of the Danish Industry Foundation, which is why it was a very good match. Och jag kan fylla i där också med Sverige, tänker jag också, att jag tror absolut att det finns finansiärer som inte ser det, och partners också. Det kräver alltid lite arbete att få igång den här typen av partnerskap. Vi ser mycket fram emot det här programmet i höst, såklart. Och göra annan typ av modell, såklart. Det är inte en kopia av det danska programmet, men vi har tagit bitar därifrån som vi tycker är väldigt värdefulla. Men vi hoppas såklart att vi får möjlighet att göra något liknande, precis som i Danmark också här i Sverige. Men vi har en dialog med lite olika potentiella investerare här, eller finansiärer, kan jag säga. Tack för det. Sara, det har dykt upp en fråga i chatten. Här har vi tid för den. A question to Valdemar from Joy DD. We are a platform working on several SDG initiatives. If we want to engage with you, how do we start? How do we present this info to you? I guess this is also relating to the program that is going to be presented here today. But Valdemar or Albert, would you like to respond to that question? Yes, of course. I can start off, and then Albert can perhaps say something after. You are, of course, more than welcome to reach out directly via the email address. I'm sure we can distribute the presentations after the presentation, so you have the email addresses. Please reach out directly. I'll be happy to work together. And also, we have a website where all the materials, all the tools, all the cases, the blueprint, the manual, everything is open sourced, because we want other companies, other consultancies, other organizations to take the model and take the learnings that we have experienced, and then do it themselves. So reach out on email and go in and check out our website. Will be the short answer. Tack så jättemycket. Det var ett kort svar, och vi behöver faktiskt gå vidare i vår agenda. Superbra. Fortsätt gärna skriva frågor i chatten. Nu har vi fått höra det från två talare från UNDP, och nu ska vi flytta fokus från UNDPs tidigare erfarenhet och fokus i de globala målen till akademin och KTH Global Development Hub, som också jobbar med global utveckling inom ramen för utbildning. Så nu ska vi få lyssna till Jesper Wassell, föreståndare för KTH Global Development Hub. Varsågod. Hej allihopa, roligt att se så många deltagare i webbinariet. KTH Global Development Hub, det är en verksamhet som startades 2017.
Det var baserat på en idé om att KTH som universitet, och egentligen vilket annat universitet som helst egentligen, skulle kunna engagera sig ännu mer aktivt i hållbar utveckling och faktiskt också då med lite betoning på global hållbar utveckling. Hållbarhetsmålen är ju faktiskt globala och inte någonting som vi kan sitta och titta på enskilt var och en för sig. Så Global Development har startat med idén om att introducera utmaningsdriven utbildning som ett sätt att för ett universitet att samverka med det omgivande samhället, inte minst med företag, och som ett sätt att adressera hållbarhetsmålen och ge konkreta bidrag till det. Man kan säga att vår modell egentligen beskrivs samlat i den här bilden som jag visade nu. Det handlar väldigt mycket om att utgå från samhällsutmaningar, och för oss är samhällsutmaningar någonting som beskrivs i termer av hållbarhetsmålen. Vi tycker att hållbarhetsmålen är fantastiska, egentligen inte bara som ett sätt att beskriva vilka mål och utmaningar vi har, men de fungerar faktiskt alldeles utmärkt som ett språk också, ett sätt att beskriva utmaningar och ett sätt att kunna resonera om utmaningar på. Så det tycker vi är fantastiskt bra. Vårt sätt att arbeta innebär då att vi utgår från samhällsutmaningar och sen så engagerar vi helt enkelt studenter i detta. Och eftersom vi sysslar med global hållbar utveckling så har vi då också bildat partnerskap med ett antal universitet i afrikanska länder. Vi har partneruniversitet i Kenya, Tanzania, Rwanda och Botswana för närvarande. Och sen så sätter vi helt enkelt samman studentgrupper, gärna från båda de här två kontinenterna, både från Sverige och från de här afrikanska länderna, att jobba med de här utmaningarna. Och då gör de det i ett utmaningsdrivet projekt där de följer en ganska väl specificerad utvecklad pedagogik som vi implementerar både på KTH och på de här partneruniversiteten som vi har. Och idén med de här projekten då naturligtvis att de utgår från en sån här väldigt brett formulerad samhällsutmaning. Ta reda på vad är problemet egentligen som ligger bakom den här utmaningen. Vilka problem behöver lösas för att vi ska kunna tillhandahålla en lösning på dem och komma närmare målen. Och sen utveckla också lösningsförslag. Men då är det också lösningsförslag som också ska kunna ge ett genomslag i samhället. Det vill säga att det är väldigt viktigt att de får inte bara vara ett studieobjekt för studenterna, utan vi ska komma hela vägen fram till ett genomslag i samhället, både i form av att studenterna får en ökad innovationskapacitet i förhållande till hållbarhetsmålen, men också i form av ren innovation helt enkelt, att det kommer ut nya lösningar på marknaden och i samhället på olika sätt. Så att det är i korthet egentligen vår idé, och det sättet har vi jobbat efter nu sedan 2017 och jobbat med de här partneruniversiteten över på KTH om att introducera det här. Och vi har vid det här laget kört ett relativt stort antal sådana här projekt faktiskt som har gett upphov till olika former av lösningar och som utgår från alla möjliga slags utmaningar. Det som är jätteviktigt för oss är att i alla delar av den här processen så är samverkan och samverkan med det vi kallar stakeholders generellt oerhört viktigt. Så att det är en väldigt central del i vår process att både studenterna och vi som universitet samverkar med olika aktörer i samhället för att göra detta. Det är allt ifrån formuleringen av de här utmaningarna till hur vi får de här lösningarna att faktiskt slå igenom i samhället och verkligen leverera ett värde. Så samverkan är oerhört centralt för oss i vår modell. Jag ska ge två väldigt snabba exempel på projekt som vi har gjort. Det första var ett projekt som gjordes i Stockholm som kallas The Water Tap. Och det var en utmaning som kom från Stockholms stad och från Ericsson. Och det handlade helt enkelt om hur man skulle kunna använda då teknologi för kontinuerlig vattenmonitorering, alltså hur man konsumerar vatten. Hur man skulle kunna använda data från det för att göra människor i allmänhet mer medvetna om sin egen vattenförbrukning och skapa en förståelse för att vatten inte ens hos oss, vilket många av oss tror då, men inte ens hos oss är en oändlig resurs, utan den måste behandlas som en allt mer värdefull resurs. Och när studenterna har gjort det så kommer de då typiskt upp med en hel rad olika lösningsförslag på olika metoder för att skapa förståelse hos individen för hur ser min vattenförbrukning ut, hur påverkar den samhället i stort, hur påverkar den ekologin och så vidare och så vidare. Så att det finns en massa olika element där. Och det är ganska typiskt exempel på vad som kommer ut ur den här typen av projekt och som skapar nya möjligheter. Vi kör också projekt i våra partnerländer. Och då har vi projektexempel från Nairobi som handlar om gatuförsäljare. Överallt i en stad som Nairobi finns det massor med gatuförsäljare. Och de studenterna där, de fick den väldigt breda utmaningen att se hur kan man
förbättra dessa gatuförsäljares levnadsförhållanden egentligen. De tillhör i oerhört stor utsträckning den informella ekonomin och lever verkligen på gränsen i de här samhällena. Och det är alltså en ganska viktig sak att försöka förbättra deras förhållanden så att de faktiskt blir en del av den formella ekonomin. Och då tittar de här studenterna på många olika aspekter utav det, och några studenter valde ut som ett problem att interagera med frukt- och grönsaksförsäljare som finns överallt. Och kom ganska snabbt fram till att om de här försäljarna kan behålla sina eller sälja sina produkter, ska jag säga, en dag till innan de blir för dåliga eller börjar ruttna, så skulle de tjäna väsentligt mer. Och då tog de fram ett kylskåp, och det är faktiskt det ni ser på bilden här. Det har man, kan man vara svårt att gissa, men det är faktiskt ett kylskåp som är uppbyggt utav lite plast, lite hönsnät, och det som kanske inte syns så tydligt här, det är träkol. Det bygger helt enkelt på idén att om man begjuter träkolet med vatten, och när vattnet avdunstar så sjunker temperaturen i det här lilla kylskåpet så mycket så att det faktiskt går att förvara frukt och grönsaker i ytterligare ett dygn i detta, och kunna, och för den här försäljaren då kunna sälja det ytterligare ett dygn. Så ännu ett exempel på en lösning, och i det här fallet tycker jag är en väldigt intressant lösning, därför att den bygger ju verkligen på de lokala förhållandena också. Men det intressanta med den är också att den ger inspiration till hur vi kanske bör ställa om hur vi förvarar livsmedel även i ett land som Sverige. Där vi i och för sig har råd med riktiga kylskåp, men det kanske inte nödvändigtvis är den mest hållbara lösningen. Det vi gör inom Global Development Hub, det är ett antal olika möjligheter för företag som finns med som en del i det program som vi ska beskriva här senare. Det kan vara allt ifrån att vara med och utveckla de här utmaningarna, för det är någonting vi gör i samverkan. Det är inte vi som sitter och hittar på vilka de här utmaningarna är, utan vi vill gärna se att det finns ett partnerskap kring dem, att det är många både företag och offentliga aktörer som en del av att definiera utmaningarna. Man kan också delta i våra utmaningsdrivna kurser med egna utmaningar. Man kan så att säga stoppa in en utmaning i det här maskineriet och ha studenter som jobbar med den, och på det sättet skapa en massa lärande och bygga kunskap kring den här utmaningen och vilka möjligheter man har med den. Det har vi redan exempel på företag som har gjort faktiskt. Man kan också göra det i form av examensarbeten där vi kan helt enkelt sätta upp examensarbeten som baserar sig på utmaningar som kommer från företag och där man jobbar utifrån vår pedagogik och vår metodik. Återigen för att strukturerat jobba framåt lösningar, men också strukturerat förstå vilka är egentligen problemen som är värda att lösa. Och det man kan göra då i det här fallet som gör det lite extra intressant tycker jag, det är att man faktiskt kan göra detta både i Sverige och i Afrika i det här fallet, och få en möjlighet att få två helt olika men förvånansvärt ofta ganska lika kontext på en och samma utmaning. Och allt det här kommer att finnas som en möjlighet med i det program som vi kommer att beskriva här. Då tackar jag för mig och lämnar tillbaka till Sara. Tack så jättemycket Jesper, väldigt intressant. Jag ser att det kommer in frågor i chatten, vi håller dem ett ögonblick till. Så ska jag berätta för er om vårt program som vi hoppas att ni är väldigt nyfikna på. Tillsammans då mellan UNDP, Open Lab, KTH, Kista Science City och Södertälje Science Park så har vi satt ihop ett helt nytt program. Ett innovationsprogram för små och medelstora företag, och vi kallar det för Call to Action. Och det är viktigt för oss att framhålla att det här är en pilot. Det är alltså någonting som vi inte har gjort tillsammans förut. Men vi plockar ju, som ni har sett, mycket från tidigare kunskap och erfarenheter som vi har i våra respektive organisationer. För att skapa någonting givande och meningsfullt för er och för global utveckling. Och vi har satt ihop ett program i två faser. Där fas 1 pågår från september till december i år. Så det startar alltså redan i september i år i höst. Och pågår under 4 månader i en första fas. Och den här första fasen kallar vi för Identify Sustainable Business Case. Och där är det väldigt mycket fokus på att deltagande företag arbetar och lägger ner tid själva. Med stöd och handledning och de aktiviteter som vi erbjuder i programmet. Och de ska jag berätta lite mer om strax. Så den första fasen pågår i 4 månader i höst. Och fas 2
startar upp i januari och pågår i stort sett under hela nästa år. Och den här delen är valbar. Vi kallar den för Research and Development och den fokuserar i första hand på det som Jesper precis har berättat om. Hur man som företag kan samverka med studenter på KTH och universitet i Afrika som KTH Global Development Hub arrangerar. Så de här två faserna utgör det här pilotprogrammet. Och nu ska jag berätta lite mer då om fas 1, vilket är den ni kommer kunna söka till i höst. Vi har satt upp tre mål för den här fasen och det är att varje deltagande företag ska få kunskap om affärsutveckling för de globala målen med hjälp av utbildning och inspiration från oss, aktörerna bakom. Ni ska kunna utöka ert nätverk genom kontakter såklart till andra deltagare men också våra organisationer och de vi bjuder in och påbörja samverkan med andra samhällsaktörer. Och ni kommer att ha påbörjat utvecklingen av minst ett nytt business case kopplat till någon av de 17 globala målen. Och än mer specifikt såklart de här 169 delmålen som vi fick höra om från Albert. Så det här är de tre övergripande målen kan man säga med fas 1 i det här programmet. Om man tittar lite närmare då på hur det är upplagt så ligger det alltså 4 månader mellan september och december i höst. Och vi följer en process som är väl beprövad inom UNDP men också inom Open Lab och KTH Global Development Hub. Vi jobbar alltså iterativt med designmetoder i botten. Och vi kommer att iterera fram de här casen tillsammans, både genom eget arbete och gemensamt arbete. Men den första fasen i september fokuserar på att ringa in en utmaning. Så ni behöver alltså inte starta programmet med att veta exakt vad det är ni vill göra, utan vi hjälps åt med att ringa in en utmaning. Och sen kommer vi i oktober att fokusera mer på att utveckla idéer, utveckla lösningar, vad som kan ligga till grund för ett business case. Men också i förlängningen ett samarbete med studenter på KTH. Det sker lite parallellt. November kommer att fokusera mycket på att bygga och utveckla prototyper. Det här kan ju ske på en mängd olika sätt såklart. Det kan handla om fysiska prototyper men det kan också handla om processer, tjänster och så vidare. Digitala verktyg. Det beror helt på vilken bransch och vilken typ av lösning som ni kommer att inrikta er på. Och i december så är fokus på att i någon mån testa de här lösningarna. Både mot målgrupperna, kunderna men också tillsammans med andra aktörer i våra nätverk runt KTH, Open Lab, Kista, Science City och Södertälje Science Park och såklart UNDP. Så vi kommer att bjuda in aktörer att vara med och ge råd och tips och vidare stöd. Så de här 4 faserna utgör i stort sett höstens aktiviteter i det här programmet och under 2021 då, fas 2, då kommer ni kunna fördjupa er i detta arbete. Vi hoppas ju såklart att många företag som deltar i fas 1 också vill fortsätta samarbetet med studenter och KTH Global Development Hub i fas 2. Lite mer konkret om man tittar i detalj, de här 4 faserna. Kommer att innehålla olika typer av aktiviteter. Information såklart, vi kommer att ge föreläsningar, webbinarier. Ni kommer att få möjlighet till rådgivning one-on-one. Alltså att just ert företag kommer kunna delta i rådgivning med någon av oss. Ni kommer kunna delta i samskapande workshops. För att utveckla era business case under den här tiden. Men ni kommer också behöva lägga ner en del tid på eget arbete. I er egen organisation. Och ni kommer få möjlighet att presentera och få feedback från andra aktörer. Så de typen av aktiviteter kommer ingå. Och vi beräknar en tidsåtgång på ungefär 1 dag i veckan per deltagare, per individ. Och vi önskar se 2 deltagare per företag som kan vara med i det här programmet. Och av erfarenhet från programmet i Danmark så ser vi att det är väldigt viktigt att ha med en representant från ledningsgrupp eller på ledningsposition i företaget just för att skapa en tydlig förankring i organisationen, ett tydligt mandat att jobba med de här frågorna och att ta det på allvar. Men också ytterligare en medarbetare. Så 2 medarbetare i team är vår
vårt krav på deltagare i programmet. Och var och en av de här kommer alltså då behöva lägga ungefär en dag i veckan under hösten för att delta. Det är alltså 20% av en heltid ungefär, och det är på ett ungefär uppskattat då inklusive alla de här typerna av aktiviteter som vi erbjuder. Så det är ganska mycket tid. Det kommer såklart att ske saker i våra liv. Man kanske inte alltid har möjlighet att delta. Det kanske kommer perioder då det händer mycket annat. Vi hoppas ju såklart att både ni och vi kan vara flexibla. Vi har för avsikt att vara flexibla. Kanske hitta någon ersättare eller vara fler på företaget som kan hjälpas åt. Så det här är fas 1 utav det här programmet då. Fas 2, bara för att nämna lite kort om den. Den kommer alltså vara valbar, det är ingenting som man måste delta i. Men det handlar helt enkelt om att vidareutveckla sitt business case inom företaget i samverkan. Då med KTH i utmaningsdrivna kurser eller till exempel exjobb. Så det är möjligt också att hitta globala partners såklart, som Jesper nämnde, företag i Afrika. Yes. Lite kort om kraven på deltagande företag. Vi vänder oss framför allt då till små och medelstora företag i Stockholms län. Det är inte så att alla måste vara baserade i Stockholms län, men i första hand. Ni behöver vara mellan 10 och 250 anställda ungefär. Det är riktlinjerna för vad ett litet eller medelstort företag är. Vi ser gärna att ni befinner er antingen inom digitalisering, tillverkning eller stadsutveckling. Det är ganska stora begrepp och kan innefatta mycket. Så det är upp till er att tolka lite grann, men också berätta för oss vad är det ni gör. Det finns ett krav såklart att ni kan inte ha en större omsättning än 50 miljoner euro per år. Vi kommer fråga er vad ni har för omsättning. Och såklart att ni har två medarbetare som kan delta i programmet under perioden hösten, september till december 2020. Och vi vill såklart att ni ska lämna en motivering, en välformulerad motivering till varför just ert bolag ska få en plats i programmet. Så det här är lite kort om kraven som vi ställer. Ansökningsprocessen då kommer se ut så här. Vi öppnar ansökan på måndag 8 juni och alla ni som deltar här kommer kunna få en länk till den. Och då kommer ni komma till ett formulär där ni fyller in information. Ni kommer också kunna läsa mer om programmet igen och fundera. Sista dag att ansöka är 21 juni och vi hoppas kunna lämna besked till samtliga senast den 26 juni så att ni vet om ifall ni kommer att delta i höst. Ja, det var det. Då lämnar jag över till Anders igen och frågar, har vi några frågor från chatten? Det har varit några frågor som jag har svarat på här redan, men vi har ingen aktuell fråga. Så att ni som har frågor, ställ dem. Ja, vi kan ge någon minut. Ja, här kommer en fråga. Är det någon kostnad att delta i Call to Action-programmet? Nej, det innebär faktiskt ingen kostnad och det är någonting väldigt unikt just i det här pilotprogrammet. Vi kommer inte kunna ta in särskilt många företag. Vi tror att vi kommer ha en gräns på ungefär 8 medverkande bolag. Men det innebär ingen kostnad i nuläget, utan kostnaden eller insatsen från företagen är framförallt att lägga ner den här tiden och att delta i aktiviteterna. Bra, en annan fråga här. Måste man göra fas 1 för att börja fas 2? Det kanske kan ställas till Jesper, det där. Nej, i princip inte, eftersom de erbjudanden som jag pratade om, de är egentligen alltid öppna från Global Development Hub, så att vi så det går alldeles utmärkt att ta kontakt med oss i alla fall, så att säga, och att börja samverka med oss på de premisserna. Sen är naturligtvis programmet och fas 1 en väldigt bra ingång till det, men det är absolut inget krav. Ytterligare en fråga här. Vem äger resultatet? Bra fråga. Mm. Jag skulle säga att resultatet i fas 1 definitivt tillfaller företagen. Det är ni som utvecklar ert business case. Kanske ser lite annorlunda ut i fas 2.
när man jobbar mer i samverkan, kan jag tänka mig. Ytterligare en fråga. Kommer alla 8 företag att jobba med samma projektidé eller jobbar man separat företag för företag? Bra fråga. Vi kommer ju såklart titta på vilka företag som nu ansöker och hur ni motiverar varför ni vill delta. Kan vi se synergier där så är det självklart så att man kan samverka med varandra om man så vill. Men det är inget krav, utan vi kan också tänka oss att se 8 deltagande företag som jobbar på sina helt respektive olika håll med sin egen idé. Det är nog inte så mycket frågor kvar här nu. Nej, vad bra. Då ska vi se, jag delar min skärm igen och vill egentligen bara då påminna er om att ni får ställa fler frågor och ni får jättegärna skriva direkt till oss. Ni kan skriva till mig, saraaraya@openlab.se, till Jesper på vassell@kth.se eller till Albert på albert.askejung@undp.org om ni vill ställa frågor till någon utav oss. Om någonting av det vi har berättat om såklart. Frågor kring de globala målen, frågor kring samverkan med akademin eller frågor om det här programmet. Och vi hoppas ju såklart att ni är väldigt intresserade av det här programmet. Vi vill gärna se många sökande och är väldigt nyfikna på att höra vad ni önskar göra, vad ni önskar utveckla i det här programmet. Så med det sagt så ber vi er hålla utkik i era mail-inbox och i Open Labs kanaler. Vi kommer att publicera information om när det går att börja söka till programmet. Och ni har alltså som sagt på er då till 21 juni att söka. Så får ni besked innan semestern, hoppas jag. Många tar ju semester i juli och det gör vi också. Så vi hoppas få en bra grupp med oss innan semestern startar. Tack så hemskt mycket för att säga allihop som har deltagit i det här webbinariet. Vi är jätteglada att se att så många kom och är intresserade av de här frågorna. Har ni några tankar, några förslag eller några som helst funderingar kring det ni har fått höra, så tveka inte att ta kontakt med oss. Vi är väldigt nyfikna på att veta vad ni tänker. Det här webbinariet har ju varit väldigt mycket envägskommunikation, så vi ser fram emot att höra från er. Så med det sagt, thank you very much everybody. Thanks for joining and hope to see you and hear from you again very, very soon. Vi kommer att publicera det här webbinariet inspelat i våra kanaler också. Så vill ni titta på det igen eller tipsa någon annan så kommer det finnas tillgängligt. Ja. Tack så jättemycket. Önskar er en jättefin dag. Fortsatt dag. Hej då.